Och nu får vi höra vad läkaren säger och hoppas att allt är bra. Varför skulle det inte vara bra? Ines Haglund. Ja. Hej. Amelia, ortoped. Annika. Hej. Ja, som jag förstår det har det gått 3 veckor sedan operationen. Hur mår du nu? Jo, men jag tycker nog faktiskt att jag mår ganska bra. Ja, fast Ines, nu vet jag inte riktigt. Du har ju haft jätteont hela tiden. Och ja, nu när vi skulle åka hit så hade du till och med svårt att ta dig in ut ur bilen. Mm. Jag förstår. Det här kommer ju ta tid, Ines. Och efter att ha tittat på dina röntgenbilder så ser det inte så bra ut som vi hade hoppats på. Kommer du kunna ta lättare joggingturer i framtiden, men eftersom att ridning kräver en belastning i höftleden så kommer din höft inte att klara av det statiska sittläget. Och nu när skruvarna inte läkte ihop på det sättet som vi hade hoppats på så kommer du inte att kunna rida i samma omfattning längre. Men vad menar du? Kommer du inte kunna rida längre? Det måste ju finnas någonting ni kan göra. Ja, med sjukgymnastik så kommer hon kunna ha ett fungerande rörligt liv, men... Ines, tänkte bara kolla om du och jag skulle åka på någon hästtävling. Tänkte det kunde vara kul. Nej, tack. Hej, gumman. Tänkte om du ville följa mig ut till stallet en stund. Och göra vad då? Ja, vet inte. Umgås bara. Jag ska mocka. Ja. Och vad ska jag göra då? Sitta på en pall och titta på? Nej, tack. Du har ju suttit så här i flera veckor nu. Ines. Ines, snälla. Tänkte att det kunde vara roligt med en ny maträtt. Ja, det var jättegott, älskar. Men lägg av, Niklas. Jättebra försök, mamma, men det smakar skit. Ines. Vad? Jag dukar den där maten, tror jag. Ines, du kan inte bete dig så. Du är 19 år, du fattar ju bättre. Men du är inte min farsa. Nej, men det är inte det handlar om. Du kan inte bestämma vad jag ska säga. Nej, men nu... Ines, du har några saker i gästrummet som du behöver flytta på. Imorgon kommer ju Amir hit, han snickaren som jag anställde. Varför måste han bo här? Ja, man ska jobba här några veckor. Och hjälpa till på gården. Det är jättebra. Vi kan starta ett litet kollektiv här. Vi springer ändå så mycket människor. Eller hur, Niklas? Du, Ines. Jag vet inte, men hur ska vi göra med Selma? Vad menar du? Ja, jag hinner ju rida henne ibland, men jag tänker att hon har det bättre hos någon annan. Du får inte sälja henne. Jag vill inte heller det, Ines, men just nu, med tanke på ditt besked och... Jag har inte den tiden som Selma behöver. Vi kan skaffa en medryttare. Det är Selma. Våran Selma. Jag tror att hon får bättre än någon annanstans, Ines. Men jag har haft en hel liv. Jag vet. Jag tycker också att det är jättejobbigt.
Ja. Hej, Amir. Jag söker Annika Haglund. Jag ska börja jobba här idag. Ja, hon är väl nere i hästhagen. Ja, tack så jättemycket. Hallå där. Hej. Hej. Amir. Annika, hej. Välkommen. Tack. Åh, vad bra att du kunde komma så snabbt. Ja, jag försökte. Det är ganska mycket att göra. Mm. Härligt. Är det den som ska göra det? Ja. Så det här är köket. Kastruller och stekpannor har det här. Ja, det mesta finns. Skåpet där borta är glas och tallrikar. Och så. Ska jag... Ja, Ines, som sagt. Men ni hade träffats. Ja, vi träffades så snabbis i dörren. Fitta! Ja, så det här var köket. Vi går vidare till badrummet kan jag visa. Så har du problem eller jag försöker sova? Gud vad skönt! Men man måste jobba lite också, du vet. Har du annars råd på mackor? Du kan få smaka min lunch om du vill. Vad är det där ens? Ja, den här är biryan. En slags delikatessgryta. Nej, tack. Ja, men kom igen. Det är oartigt att inte ens prova. Mm, men okej då. Ja, men sätt dig så hämtar jag ett aldrikare. Så där ska vi se. Hoppa, varsågod. Den här jag ätit typ i hela min växt. Är det din farmors recept eller? Alltså egentligen, farmor var inte så duktig på att laga mat. Inte mamma heller. Alltså, vissa hade bara, vissa inte, tycker jag. Har du familj? Nej. Men vad tycker du verkligen? Var det gott eller? Jo, men det var gott. Ja. Så säg till när du vill sluta med den här mackdieten, då kan vi börja äta riktigt mat. Nästa gång vi kör den här pavlakas, puninas, rujaro och sen pitta och telnajaro. Det är det godaste som finns. Har träffat. Vet du det? Nej, men vad tror du verkligen? Det kommer bli fint för imorgon. Jo, men det är ganska bra. För en amatör som dig då. Nej, jag ska gå in. Du tappar den här. Oj. Vilka var det? Inga. Vadå inga? Har du familj eller? Nej. Varför har du inte sagt något? Men jag har ingen familj, vad är grejen? Varför ljuger du för? Vad du inte vill berätta? Vad gör du? Vad? Men diskmaskinen är helt tom, kan du inte bara lägga den in eller? Men sluta säga till mig vad jag ska göra. Du bestämmer inte över mig. Nej, alltså jag fattar Ines. Jag fattar verkligen att allt suger och du inte kan rida mera. Men okej, deal. Hitta en annan sport då. Gör något annat, du vet. Du kan inte bara bli så deppig. Dina tårar kommer bli din grav. Fattar du det? Det är så jävla lätt för dig att säga. Du fattar ingenting. Du bara snickrar lite och drar till nästa gård och snickrar lite till.
Hur svårt kan det vara liksom? Ta ditt jävla smile och stick till nästa gård. Är det verkligen du tror att jag bara glassar runt och kliver in i dream och fortsätta vidare till nästa gård, eller? Bara för att jag är en leende betyder inte att mitt liv är helt perfekt. Men du är så självupptagen. Du har ingen aning vad andra går igenom. Men du fattar ju inte hur det är att förlora något. Jag har förlorat allting. Och jag har familj som är på mig hela tiden. Men vad bra du har en familj, Ines. Men du har ju uppenbarligen du också. Nej, men jag har inte. Vilka är det på bilden då? Det är inte min. Men du står ju på en bild med en fru och okay. barn. Jag har en familj. Okej? Okay? Men de vill aldrig se mig igen. Jag har kört även mitt eget barn. Och min dotter som sitter i rullstol just nu. Men okej, jag fattar. Om du ursäktar dig så kan jag fortsätta vidare till nästa gård. Och glassa runt. Hej, det är jag. Ja, jag vet. Förlåt att ni inte hörde av mig. Jag har bara inte haft någon lust. Va? Är du seriös? Shit, vad kul. Ja, men när ska ni dra? Men ni har inte behövt upp någon timme. Jag måste bara bestämma mig för att komma.